Fire team dirty bomb. Ah, fuck. Weapons free, you are clear to engage. Dirty bombs are online. Det verkar som sagt som att de tar en hel del här från Warzone om att man hoppar in i striden då. Vi kan fälla ut vår fallskärm och röra oss mot David. Kan vi se om... Jag tror vi har en fiende rakt nedanför oss faktiskt. Vi ska försöka att inte bli skjutna i fallskärmen redan. Men av någon anledning så verkar det dessutom som att vi får nog landa i trälinjen här, alltså om vi ska försöka landa säkert. Intressant mekanik, har gjorts förut i Battlefield Rush. Fiende nedkämpad. Vi har någonting som ser ut som en hiskligt knepig AK5. Alltså, ta bara en titt på den här. Liksom den... typiskt. Vi blev nedskjutna rätt rejält där. Men vi lyckades hålla oss undan tillräckligt länge i alla fall. Så vi kan spana på vår squad som är visserligen i strid. Men då kan vi bara backa upp honom i den striden helt enkelt. Vi tar terräng. Ah, fan också. Nedkämpad. Bra. Alltså den här AK5-an är så ful. Den är så ful. Alltså... Den har liksom allt som gör den fullständigt vedervärdig. Vi kan försöka hålla oss nära objektiv så länge då, så kan vi se om vi, eller hurvida det behövs. Jo då, det behövs. Commencing supply drop. Det behövs i allra högsta grad. De är på vår sida. Enemy napalm strike incoming. Jag ser någon här nedanför. Ah, ja. Vi kan röra oss mot David fast på andra sidan kartan. Intressant nog så tror jag att det handlar väldigt mycket om att man ska samla ihop plutonium och så ska man då föra det till någon av bomberna. Sen antar jag att man ska flytta på bomberna, men jag erkänner, jag läste inte riktigt på vad spelläget handlar om innan jag satte igång och började spela. Men jag bara, åh, sweet, jag kan sätta igång och börja spela. Det fick vi på det viset. Men jag tänker fortsätta skratta åt den här förbannat fula AK5-an. Liksom, vi har ett helt jäkla konstigt rödpunktsikte, vi har en ljuddämpare, vi har en lampa. Varför någon överhuvudtaget mixar ljuddämpare och lampa är bortom mig, därför att en lampa... är generellt bara bra på att avslöja din position. Nu fungerar det inte. Inte riktigt på samma sätt, men... ah, det var... ett bra försök, vill jag väl ändå säga. Vi tog en dominerande plats i rummet, men utöver det... vi spanar på vår polare här. Ja, jag vill spana på honom, tack. Kasta granat. Set rep. Enemy attack helo above. KTS. Supply drop inbound. Där är den fientliga attackhelikoptern som blir gissat. Förbered och sätta emot fienden.
Så, vi har flashbang. Förhoppningsvis höll vi dem tillräckligt länge för att det ska fungera. Bra, om nu bara vår polare kan plocka upp oss från golvet så vore det väldigt, väldigt trevligt. Ja, här borta. Tack. Kan du hjälpa mig? Tack så mycket. Mycket bra. Ja, vi ligger lite lågt med ammunition här. Vi kan ta den här M4-an. Inte för att den var snyggare på något sätt och vis, men... Ja, typiskt. Granat på G. Ja, fan då. Vi får hoppa in där och hoppas på att vi kan fortsätta köra David. Det verkar som att David är den enda som finns kvar och de har detonerat alla andra. Sen så verkar det som att det kan vara så att det är fler lag än. Granat! Ja, typiskt. Men som sagt, det verkar som att det kan vara på så vis att det är mer än två lag här. Nedkämpad. Jo då, det verkar så därför att nu tar de eld ifrån några andra jävlar där borta. Så. Vi kan försöka ta oss in och se om... När de var på väg att ta oss dit, men det tror jag inte. Intressant spelläge i alla fall, om en väldigt, väldigt kaosartad. Så det är... Warzone-inspirationen är väldigt, väldigt tydlig här. Vi kan ju se om vi kan spana på några av våra lagkamrater och understödja. Så kan jag få spana på att de är båda danger close och han är airborne. Så vi kör en air deploy. Alla bomberna är detonerade, typiskt. Vi hoppar ner. Tar terräng. Oklart vad som händer nu när bomberna är detonerade. Jaha, då fick vi strålsjuka. Jaha. Eller så var det jag som räknade fel på. On the roof. Supply drop inbound. Finns ju all möjlighet att vi bara lyckas. Nej, det kan vara så att resten av dem också behöver sprängas så att säga. Men då kör vi en air deploy då, så försöker vi hitta någon. Vi kör fallskärmen och sen så färdigt. Cut it! Ah, typiskt. Attack helikoptern. Det var nog för ambitiöst försök det där.
Ja, vi fick en squad wipe dessutom, så vi får väl se hur det går härifrån. Sitrep, napalm strike inbound. Där har vi dem. Ha! Det där gick inte! Det var värt ett försök, men då vet jag i alla fall att det där gick inte. Det var väldigt kul att försöka, men jag ska vara väldigt försiktig med att göra så där igen, inser jag nu. Enemy napalm strike incoming. Vi fortsätter uppåt. Antagligen ser inte ens vart i helsike jag tar elden ifrån. Vi rör oss höger och hoppas på att det hjälper. Enemy counter spy plane inbound. Heads up, incoming supply drop. Hostile counter spy plane established above. Inte riktigt vad vi behöver nu. Men vi rör oss uppåt mot Erik. Skytten nedkämpat. Laddar om, förbereder för ytterligare kontakt. Flankerar höger. Hostile attack helicopter inbound. Inget visuellt. Oops, helsike. Nu skjuter de på mig. Radiation exposure increasing. Contamination in this area is falling. Det verkar som att radioaktivitet i Dirty Bomb används lite som... Ha! Där fick du din jävel. Så, då dog du. Alla vill ha det där fordonet och jag kunde inte bry mig mer. Men det var verkligen underhållande. Alla gick på att försöka ta det där fordonet. Jag ville egentligen inte ha det. Jag brydde mig inte. Vi öppnar eld på för stort avstånd. Vi passerar träden vänster och går närmare för att genskjuta fienden och nedtrampa. Där. Granat. Jag var lite för aggressiv där. Alternativt så kom det in en annan grupp fiender. Och avancera mot Echo, Erik. Fire team is down, waiting for reinforcements. Okej, fientlig kontakt. Klockan 12 mot mellan Erik och David. Strider sker mellan Erik och David, åtminstone en fientlig fire team. Vi rör oss uppåt längst med vänster flank
och ser om vi inte kan nedtrampa. En granat in i huset. En granat till in i huset. Klart. Jag tror att den här redan har detonerats, men om då... Nedkämpat. Nedkämpat. Nedkämpad. Bra jobbat. Håll utkik, de kommer komma bakifrån nu. De kommer tro att vi inte håller koll åt det här hållet. Vi har inte någon ammunition, inser jag nu. Det var ju bra. Ha! Där fick du. Snygg fälla vi satte åt dem där. Det där är jag faktiskt lite stolt över. Vi plockar på oss annat vapen. Vi har plockat på oss lite uranium. Försiktigt. Fienden klockan 12 bakom stenen. Skydd, stenen. Vi rör oss upp mot Echo. Försöker detonera bomben där, men jag tror att fienden har den under bevakning. Problemet med att föra plutonium närmare. Upp, sentry gun. Vi har ett magasin kvar och ingen av mina polare hänger på mig. Ah, ja. Det var värt ett försök. Vi kom sist, vårt lag. Ja, spelläget har en hel del som talar för sig i alla fall. Jag ger det så mycket. Lite för likt Warzone för att jag ska tycka det är det bästa som hänt. Men alltså, det är ju inte tråkigt. Och det är väldigt flexibelt. Också väldigt mycket som händer i det. Jaha, då fick vi error code och spelet kraschade. Jag kan bara hoppas att vi faktiskt bibehöll våra poäng från spelet också.